frågan som är återuppväckt, den debatt som var innan folkomröstningen, den var mer filosofisk och strategisk. Det var så krångligt med inflytande i EU hit och dit. Den gled över huvudet på normala svenskar. Nu med facit i hand så blir det mer en fråga om kronor och ören. Nu ser ju alla att den har blivit svagare. Sen är frågan till svenska folket, vill ni bli ännu fattigare eller ska vi sluta här? Och det är klart att man kommer välja att vi slutar här, vi inte blir fattigare. Och därför kommer vi i nästa folkomröstning helt övertygad om att en betydande majoritet av svenska folket kommer välja att gå in i euron för de inte blir fattigare. Men jag håller med Henrik hela vägen fram till slutet där. Där har han fel. På vilket sätt har han fel där, menar du? Nej, men han trodde att det var ingen... kört i att ta upp frågan till folkomröstningen. Ja. Och jag tror att det kommer bli en viktig valfråga. Och jag hoppas faktiskt att man nästan kan gå till folkomröstningen innan valet. För den här situationen kommer inte bli bättre utan kommer bli sämre. Varför kommer det bli sämre, menar du? Ja, för det efterfrågan. Mm. Och nu som Henrik sa, vi har skött landet bra. Trots det så halkar den ner. Mm. Tänk om vi får en jättestrublig regering vid nästa val. Och så, med alla möjliga typer av kompromisser. Och börjar sköta landet lite sämre. Mm. Då kan man ju fasa för att den här kronutvecklingen som har varit så här neråt kanske blir ett fritt fall. Mm. Och det är ingen roligt för svenskar, för då blir vi fattigaste i Europa. Hur mycket kan det falla? Då hamnar vi i ekonomisk liga med fina länder som Bulgarien och Rumänien. Mm. Och jag är inte säker på att svenska folket är sugna på att komma där. Hur mycket tror du att den svenska kronan kan falla? Ja, den har fallit 40% när vi har skött landet väl. Och skött det dåligt så sannolikt faller vi mer än 40%. Jag tycker det är intressant, i den här intervjun i SvD så beskrev du ganska underhållande hur du fick ett råd då att inte göra din Volvo eller CVNs Volvo-försäljning i svenska kronor. Blir du mindre liksom intresserad av att göra affärer i Sverige och investera i Sverige? Nej, men privat så har jag lämnat svenska kronan för länge sedan. Så att min tro på svenska kronan försvann för rätt länge sedan. Och tyvärr har jag fått rätt då. Men just den här Volvo-affären, det visar jag inte tänkt så mycket på det. Men när du gör en affär, rätt stor affär då, men när de säger att du kan inte göra den på det sättet för du kommer knäcka kronmarknaden. Mm. Då får man ju, då tänker man, oj då, är den så liten, är den så skalpig? Mm.